Apoteket. A på teket. Apoteket. Det här är ett recept. Ett recept. Ett recept. Det här är plåster. Ett plåster. Ett plåster. Det här är medicin. En medicin. En medicin. Det är många mediciner. Många mediciner. Det här är en tablett. Det här är många tabletter. En tablett. Många tabletter. En tablett. Många tabletter. Du är sjuk. Du är sjuk. Du kanske är förkyld eller har ont i magen. Du kanske är förkyld, förkyld eller har ont i magen. Du är sjuk. Du är sjuk. Du går till apoteket. Du går till apoteket. Apoteket. På apoteket köper du medicin. På apoteket köper du medicin. Du är sjuk. Du kanske är förkyld eller har ont i magen. Du går till apoteket. På apoteket köper du medicin. Du är sjuk. Du kanske är förkyld eller har ont i magen. Magen. Du går till apoteket. På apoteket köper du medicin. Du är sjuk. Du är sjuk. Du går till doktorn. Du går till doktorn. Du får ett recept från doktorn. Du får ett recept från doktorn. Du tar receptet till apoteket. Du tar receptet till apoteket. Du är sjuk. Du går till doktorn. Du får ett recept från doktorn.
Du tar receptet till apoteket. På apoteket tar du en nummerlapp på apoteket. Tar du en nummerlapp på apoteket, tar du en nummerlapp. Det här är en nummerlapp. Du väntar på din tur. Du väntar på din tur. Väntar. Du visar ditt recept. Du visar ditt recept. Du får din medicin. Du får din medicin. Du betalar. Du betalar. Du är sjuk. Du går till doktorn. Du får ett recept från doktorn. Du tar receptet till apoteket. På apoteket tar du en nummerlapp. Du väntar på din tur. Du visar ditt recept. Du får din medicin. Du betalar.